Jag heter Per Widerström och jag jobbar som arkeolog på Gotlands museum. Jag är ansvarig för den arkeologiska verksamheten. heter Det egentligen. och det egentligen innebär att jag också får jobba lite grann med våra utställningar. Och jag och min kollega Lars Krutov som sitter där i bakgrunden han är ansvarig för den pedagogiska verksamheten. Vi har jobbat lite grann med att se över våra vandringar och visningar nu tillsammans med Länsstyrelsen och regionen på Gotland som ju har haft ett, ett jämställdhetsarbete som också har smittat av sig på, på oss. Eller påverkat oss och fått oss att, att se över våra vandringar och visningar. Och när man tittar på våra manualer som vi har till våra guider så blir man liksom lite förvånad över hur länge man har accepterat den här bilden av historien. Det är ju i princip det är bara gubbars historia. Och vi är ju en väldigt medeltida stad och en väldigt tacksam stad för att prata om medeltid i. Och det som finns skrivet om medeltiden är ju skrivet av gubbar. Mycket är skrivet om gubbar. så det, det är inte konstigt att det blir så. Det är ju den lättillgängliga biten. Men kvinnorna finns ju där också. Det är bara att man får liksom skrapa lite mer på ytan för att försöka hitta dem och deras historia. Eh, Lars och jag, jag, jag såg nu på den här bilden att den här mössan som jag tyckte var så cool, den ser ut som en dumstrut. När man, jag har liksom aldrig sett den på mig förut. Eh, en ganska tråkig insikt. Lars och jag har pratat mycket om gotländsk kultur och eh, vad det är att vara gotlänning. Eh, Lars är uppifrån Fårö och hans farmor hon är inte, hon är inte svensk. Hon är Fåröbo först och sen gotlänning. Så det där är ju inte särskilt gammalt det här med att vara eh, svensk. Lars däremot, han är ju svensk och sen gotlänning och sen Fåröbo. Det är ju en annan ordning på det. Men då har vi kommit med den här liksom nya politiska kartan så har ju frågan om vad som är kultur egentligen eh, aktualiserats. Så vi har fått eh, göra i ordning ett litet föredrag som vi har kallat för Gotland en ö i världen. Där vi pratar lite grann om det här med vad som är gotländsk kultur. Och, eh, kulturen är ju ett mishmash. och Man kan väl säga att det mest gotländska som finns idag det är saffranspannkaka. Vi har ju liksom varken saffran, eller mandel eller ris i någon större omfattning på <laughs> Gotland. Ändå så är det här det mest gotländska som finns. och Det tycker jag är en ganska bra sammanfattning av vad, hur kultur ser ut och fungerar. Eh, politiker har ju inte varit särskilt hjälpsamma i det här. Eh, Mona Sahlin sa att hon, hon har fått frågan men hon kan inte riktigt komma på vad svensk kultur är. Och att det är något som gör många svenskar avundsjuka på invandrare. De har en kultur, en identitet, en historia, någonting som binder ihop er. Och vad har vi? Vi har midsommarafton och sådana töntiga saker. Och Fredrik Reinfeldt vill inte vara sämre. Han toppade det där med ursvenskt, är bara barbariet. Resten av utvecklingen har kommit utifrån. Och, eh, det här leder ju osökt till frågan varför, varför har vi ens en kulturminister? Men det har vi ju. Men hon har inte mycket att jobba med uppenbarligen. Vår kultur i de delar som bygger på historia bygger också mycket på axiom. och såna här Vedertagna sanningar och vedertagna uppfattningar. Vi har liksom ett tankemönster när vi tittar på vår historia. och Vi utgår förstås från oss själva. Från Gotland eller från Sverige. Jag ska hämta några exempel från vikingatiden eftersom vikingatiden är det som jag mest jobbar med som arkeolog. När jag får välja. Jag tycker det är en väldigt rolig tid och det är också en väldigt rolig tid därför att vi har en, en sån syn på det. Eh, vi har i Östersjön, kan man säga, och kring Östersjön tre regioner. Med Gotland här med de här djurhuvudformade spännena. Fastlandet med sina ovala spännbucklor och den här baltiska kusten med de här treflikiga dräktnålarna som de kallas. Eh, det är väldigt distinkta materiella kulturer. Och för oss är det då väldigt lätt som arkeologer, när vi hittar ett eh, djurhuvudformat spänne här så är det lätt för oss att säga titta här har en gotlänning varit. Och Samma sak när vi hittar en sån här spännbuckla på Gotland. Så ser vi, titta här har en fastlänning varit. Eh, ganska enkelt. Och När vi hittar det på andra sidan så tänker vi samma sak. Titta, här har en gotlänning varit. Eh, och när vi hittar en sån här baltisk dräktnål på Gotland. Då, då tänker vi på ett helt annat sätt. Då slår liksom vårt blågula filter till. och vi, vi vill inte ge dem någon form av Gnosjöanda. Att de skulle kunna pallra sig över till oss. Då, då tänker vi istället så här. Oj, här har gotlänningar varit och hämtat med sig en dräktnål hem. Och Vi ställer oss istället frågan som vi resonerar har vi plundrat eller handlat för att med oss där eh, och här, det här hem? Så här gör vi hela tiden. Och det är ju för att vi är svenskar och gotlänningar. Och vi står här och tittar ut och då ser vi också världen på det där sättet. Som inte alltid är så lyckat. Vi har ju också några som träffade på vikingar och, och eh, överlevde nog för att skriva ner det. Eh, och det var ett par arabiska sändebud som träffade på dem på 900-talet. 922 och 975. Eh, det här är ett sådant dokument. Och här har vi då en, liten, eh, eh, en, en liten sammanfattning av vad vi väljer att plocka in i våran viking. Det, så som vi eh, som är uppväxta i Sverige vill ha vår viking. Och som, så att den passar in i, i bilden. Ibn Rusta skriver så här, de attackerar slaverna från sina skepp. De tar dem med sig och säljer som slavar. Men att vikingarna skulle vara slavhandlare Det har vi haft väldigt, väldigt svårt att ta till oss. I synnerhet när det visar sig att handeln har bestått av handel med unga kvinnor. Det som vi idag skulle kalla trafficking. Möjligen. Då tycker vi att det där är alldeles för osvenskt. Så det där har vi ju liksom raderat bort ur våra historieböcker. En annan sak som borde vara något positivt. Att, att eh, eh, vikingarna pryder sig med armband och guld. Och att de är väldigt vänliga mot eh, utlänningar och främlingar. Det är inte heller riktigt den viking som vi vill ha. En, en, vi ska ju ha en karakar, Inte något så här fjolligt. <hör> Det här sist, tredje. här... Eh, det är någonting däremot som vi träffar på ganska ofta i olika berättelser om vikingarna. Det är något som vi accepterar. Jag har aldrig sett så fulländade kroppar. De var som eh, palmträd, blonda och rödlätta. Var och en har med sig yxa, svärd och kniv. Och, och, och Dessa redskap lämnar de aldrig ifrån sig. Från nagen till halsen så är de tatuerade. Då börjar det likna vår viking. Och Den här, eh, för nordmännens raseri, bevara oss milde, herregud. Det är ju någonting som är... Det är ju det, absoluta souvenirkvaliteten. Det är ju sådana tröjor som man kan köpa i olika versioner fortfarande på några av våra stora museer. Eh, och det här är ju både kommersiellt och passar väldigt bra i bilden för våra Viking. Fast det där sista är det enda som förmodligen aldrig har sagts av de här tre, fyra citaten. Eh, skulle tröjan sett ut så här istället så skulle det förmodligen inte de här Eh, kläderna, sälja något vidare. Eh, och eh, dessutom utan hon Nu ser, ser ut som jag på första bilden. Eh, eh. Det här är Charlotte Hedenskärna jonsson Hon är en av våra absolut duktigaste arkeologer. Eh, eller duktigaste forskare inom arkeologin i alla fall. Hon har gjort nu på sistone nya analyser och moderna genomgångar av gamla undersökta material. Och hittat ganska spännande saker. Bland annat så har hon tittat på den här graven från Birka som grävdes ut 1889. Och det här har ju liksom blivit sinnebilden för en krigargrav från vikingatid. Man kan säga att den här graven har blivit grunden till den här vikingagubben som vi ser. Det var med, med vapen, hästar, sköldar, brädspel och en väldigt pampig grav. Eh, tolkningen av det är något i den här stilen. När man gör då isotopanalyser så visar det sig att det stämmer ganska bra. Den här personen har levt ett kringresande liv. Vi ser att han har varit på många olika platser. och Det stämmer precis överens med eh, så som vi uppfattar den här vikingen. Det var bara det att DNA-analysen visade att personen i graven var en kvinna. Eh, och Då blev ju naturligtvis vissa grupper oerhört upprörda över det här. För att eh, En del menar ju att det bara är absurt, och orimligt och dumt. Men många blir också väldigt högljudda och aggressiva. Eh, jag tänker mig att de ser ut ungefär sådär. Men framför allt börjar man säga att Charlottes Charlotte har varit driven av en feministisk agenda dold här i samhället för de flesta. Eh, man säger att hon är manshatare och feminazist. Eh, att någon annan skriver så här, man blir orolig när till och med forskare ska börja ljuga bara för att man ska gynna kvinnor. Jag spyr på svenskar. Eh, Charlotte, eh, en väldigt kär vän. Och vi håller precis på att avsluta en bok som vi håller på med tillsammans. och hon är, Jag har aldrig upplevt något manshat. Jag tror inte heller hennes man eller tre söner har upplevt något större manshat. Feminazism vet jag inte riktigt vad det är. Så jag kan inte, jag kan inte uttala mig om jag har drabbats av hennes feminazism. Men däremot så finns det eh, Lite mer eh, relevanta argument som man kan prata om med en sån här grav. Eh, bland annat så säger man så här, personen i graven har inga vapenskador. Den borde ha stickskador från äggvapen om det nu är en krigare. Men vi vet att väldigt många som dör av krig, i krig och av vapen inte eh, har några större spår på benen. Ofta är det ju sår och andra saker som man kan dö av. Så att, det där kan man absolut diskutera. Och Någon annan menar att personen i graven är alldeles för kort för sitt svärd. Det kan inte vara det här. Det är bara en symbolisk gåva som man har lagt ner det här svärdet. Men det som är intressant då, i sammanhanget det är att jag tycker absolut att man kan diskutera de här argumenten. Men de har inte funnits först det sista året. I 130 år så har det inte varit något problem att personen var för kort för sitt svärd. Och det har inte varit något problem att han inte hade något spår av vapenskador. Utan det är först när det blir en kvinna som det där blir ett jätteproblem. Och då blir det fullkomligt orimligt. Eh, någon annan skriver att de skulle haft vare sig stridande eller beslutande position i faktiskt strid enbart önsketänkande. Vilket vi vet eftersom vi kan se att kvinnor är värdelösa på den sortens uppgifter idag och alltid har varit det så länge vi har någorlunda säkra uppgifter. Det skulle ju vara kul att få, få höra den här skribenten ta den diskussionen med Jeanne d'Arc här till exempel. Eh, eller framföra sin uppfattning på det här slottet eh, som finns med i en bild i en medeltida manuskript. Eh, det blev ju också väldigt stora rubriker och uppmärksamhet för det här i tidningar och media över hela världen. Och, eh, i The Guardian tycker jag att det finns en väldigt bra skribent som heter Holly Norton. Hon skriver att “Hedenstierna Jonsson just opened up a whole line of research questions that remind us of how complex, rich and fascinating human societies actually are. When we study them for who they were and not to reflect who we think we are.” Jag tycker det är en väldigt, väldigt bra beskrivning och en väldigt bra ledstjärna för hur man ska tänka när man jobbar med visningar. Det här. För vi har en väldigt eh, låst uppfattning om vad vår viking ska vara. Eh, den här är okej. Okay, den här är inte okej. Okay, för att det är vi liksom vana vid. Så so when we studied them for who they were and not to reflect who we think we are. Då tror jag att vi kommer en bit på väg. Och Det här kan man säga också har blivit då grunden för vårt förändringsarbete och vårt sätt att tänka. Och Vi har också då börjat med att jobba med det som vi har kallat genuscheck. Och Det är helt enkelt att gå igenom våra manualer och eh, utställningstexter, som ju inte alltid är så roliga. Och eh, även att vi har börjat göra ett par stadsvandringar, där vi försöker prata om både män och kvinnor. Tidigare har vi haft stadsvandringar, som har varit stadsvandringar om gubbar. Och Sen har vi haft Eh, särskilda kvinnovandringar ett par stycken. Men nu är tanken att vi ska inte ha två olika. Vilket är en ganska konstig idé att man har överhuvudtaget. Men, så nu ska vi bara ha en. Nu ska det inte finnas det liksom att välja på. För Som arkeolog, när man tittar på det här. Nu när det finns de här eh, jämställdhetsstrategierna som är på oss lite grann med blåslampa. Så kan vi börja titta på, på ett annat sätt. Och ofta är det så här när vi hittar ett vapen i en grav så utgår vi från att det är en man. Eh, och Vi talar inte bara om den här mannen i sig, utan vi pratar också om krigare, och resor, och äventyr, och sociala hierarkier och hans ställning i samhället. Vi, vi låter liksom föremålen berätta om den här personen, om män generellt och om hela världen, eller vikingavärlden. Och Det här gör vi gärna och ofta och jag ser det på väldigt många av våra museer. Däremot när vi pratar om kvinnoföremål från kvinnogravar då tänker vi på ett helt annat sätt. Vi använder liksom kvinnornas föremål för att berätta om andra men inte kvinnan i graven. När vi hittar sådana här fantastiska dräktspännen som säkert är betydligt mer värdefulla och påkostade än Enligt ett svärd och borde då signalera väldigt mycket till folk som är duktiga på sådana här spännen. Så, så, så måste det finnas massor med information i det. Men istället så pratar vi om typologin, alltså hur de här spännena har utvecklats. Vi talar om hur vi kan använda dem för att datera en företeelse. Och framförallt vi talar om den fantastiska hantverkaren bakom smycket. Men vi anstränger oss sällan för att låta de här smyckena prata om kvinnor. Vi har ett undantag. och Det är nycklar. När vi, pratar, när vi hittar nycklar i kvinnogravar då pratar vi om husfruar och kvinnan som tar hand om hemmet. Och det känns ju när man tittar på det som en ganska modern uppfattning. Här är jag och Katrin. Vi gjorde en, en liten vandring med radion på Gotland och då står vi utanför en av kyrkorna som är Helgans kyrka i Visby. Och Vi har ju så lyxigt att vi har fantastiska miljöer. Här är vi i franciskanernas kyrka Sankta Karin som ligger vid Stora torget i Visby. och Som ni ser så har jag här lagt in Lars ansikte på dem. Det är min GDPR-insats. För jag visste inte vilka de var. <laughs> Men jag vet att länsstyrelsen och regionen brukar vara noga med det. Så jag tänkte att att det var bäst att göra Kajsa där, det är länsstyrelsens jämställdhetsstrateg. Hon kan inte ha något emot det, tänker jag. Men hur som helst, Franciskanernas kyrka är en fantastisk miljö att få vara i. Franciskanerna kom till Visby 1233. Gråbröderna kallas de ibland. De lämnade också efter sig anteckningar i, som finns samlade nu i en bok. Och I den så finns det bland annat anteckningar från vad som hände på dagarna. Eh, stora saker både från Gotland och från världen. Och det finns en dödbok där man kan se vilka människor som har begravts hos dem. Och att begravas hos dem, franciskanerna. Man hade ju förstås en församlingskyrka som man kunde bli begravd i. Men att bli begravd här var lite finare. De ägnade sig åt att läsa böner och ta hand om de här döda på ett bra sätt. Så det ville man gärna. I den här så kan vi ju se när vi letar lite. Det är, ju inte, jätte, det är inte lättillgängligt. Men det finns ju där informationen. Och Här ser vi Kristina Begina. Eh, och eh, Det är väldigt intressant därför att Kristina var Begin. uppenbarligen. Beginen Kristina. Och Beginerna är en organisation som sprider sig från Belgien och eh, över Europa i Ja, slut på 11 kanske och början på 1200-talet framförallt. De är inte en klosterorden, men de är en religiös orden. En sammanslutning av kvinnor. De kan vara gifta, de kan ha varit gifta. och De ägnar sig mycket åt sjukvård och att göra bra saker i staden. De, det här med donationer, de levde på donationer. Och Det gjorde ju också gråbröderna och svartbröderna. Det innebar att det blev en väldig konkurrens. I Vadstena innebar det att man förbjöd de här ordnarna, eller bara kvinnoorden förstås, eh, 1412. Men de här rebelliska kvinnorna levde kvar till 1506 och då blev de liksom fysiskt fördrivna ur eh, Och... När man letar lite efter det så visar det sig att det finns faktiskt ett brev från 1280 där två beginsystrar på Gotland i Visby skriver ett brev till Kristina av Stommen i Tyskland och vill att hon ska flytta dit. Och där framgår också att de har ett bra stöd av dominikanerna, svartbröderna i Visby. Och dessutom så ser vi att fyra av dem begravdes hos franciskanerna. De brukade annars vilja bli begravda hos dominikanerna. Men de har vi inga, där vet vi inte vilka som har blivit begravda. Så att, De verkar ju ha kommit bra överens med båda de här ordnarna i Visby i alla fall. Och är en oerhört spännande kvinnoordnare som vi inte vet någonting om i Visby. Lite grann i Vadstena, men vi vet inget i Visby. och Det är för att ingen har försökt ta reda på det heller. Och Det tycker jag är ganska konstigt. Eh, vi kan också se i den här dödboken att här en Greta <hör> har blivit begravd. Greta inna hos herr Olof. Så tänker man så här. Fan, han måste ha varit snäll herr Olof som betalade så mycket för att begrava en tjänarinna där hos franciskanerna. Och letar vi vidare i den här boken i deras vanliga anteckningar så dyker hon upp igen här. och då står det att martyren Laurentius dag 10 augusti i Herrens år 1350 avled Greta tjänarinna hos herr borgmästaren Olof. Så han var borgmästare och det är klart då hade han ju säkert gått gott ställt och hade råd. Men nästa stycke. Hon testamenterade till bröderna åtta mark silver till sakristian och tyg för 10 silverpengar och kläder och husgeråd. Det är jättemycket. Och då plötsligt får man fråga sig, vem var egentligen en tjänarinna? Vad betyder tjänarinna titeln? Och Där har jag inte kommit längre. Jag har hört mig för med flera historiker och ingen vet riktigt vad en tjänarinna gör. för Vi har liksom bara antagit att den här kvinnan är en eller de här tjänar, tjänarinnorna är ganska lågt eh, låga personer i samhällshierarkin. Men hon var jätterik. Och Vi har ingen aning. Och eh, det är naturligtvis en stor brist när vi pratar om den medeltida staden. Att vi inte kan allas roller i staden eller titlar. Eh, hur många här känner till Romakloster? Ja, ganska många. <laughs> Ni var jätteduktiga. Eh, Solberga kloster? Nej, det inte ens gotlänningarna. Det var fantastiskt. Eh, Solberga kloster är ett nunnekloster, det är därför ni inte känner till det. Det ligger precis utanför muren i Visby och det är precis som Roma kloster ett cistercienskloster. De kommer dit 1246 och flyttar sen en gång. De försvinner därifrån. Hela alla som dog 1361 vid invasionen där blev begravda på deras tomt. Så att efter det så hade de det en, en, en ganska taskig miljö att bo i. Men Det finns inte så mycket gjort där, men det finns lite grann grävt. Och bland annat när man grävde fram vatten där på 1910-talet så ritade man av det här som man upplevde som en, en, en bakugn. Men som ni ser här så ligger ett stort stenmagasin på. Och Det här är helt enkelt något som kallas för en Och Det är 1200-talets superteknologi. Jag har jag försökt göra en pedagogisk bild här så ni ska hänga med i den här. Och då är det så här, att Man har sin verksamhet här uppe och så har man ett källarum. Här är stenmagasinet. Och Så går man ner i källaren här och lägger in ved i där och tänder eld på den. Och Då värmer elden genom kanaler upp det här magasinet på ovansidan och röken går ut här genom skorstenen hela vägen. Så där ser ni hur stenarna blir varma. Och När de har blivit varma och elden slocknar då skjuter man också för spjället här uppe i skorstenen så att inte värmen går ut. Och Då ser ni att det finns kanaler här genom golvet Och för kanalerna här ligger det kopparlock. Man lägger små fiffiga lock så att de sluter tätt så att det inte kommer upp rök i rummet. Och sen lyfter man av dem där när värmen vill komma uppåt. Så lägger man dem åt sidan och då stiger värmen upp i rummet. och Det där är en superfiffig grej. Och den gör att man behöver bara elda en gång per dygn i det här. Så har man ett jättevarmt och skönt rum att sitta och jobba i. Eh. Det här borde vara jätteintressant, men fortfarande ingen har gjort något av det här. Eh, och När de flyttar omkring 1400, så flyttar de till eh, det som är, kallas idag kallas för Helgeands kyrka. Vi är ganska säkra på det i alla fall. Den hette då Sankt Jakob. Det är en fantastisk kyrka och man, kan gå in i den och man kan gå in i den och prata om det här. Och Det har vi försökt göra, prata om de här eh, kvinnoordnarna som inte har fått så särskilt mycket uppmärksamhet. Och man kan fråga sig varför vi inte har varit intresserade av beginnernas och, och, och nunnornas historia i Visby. Och jag vet faktiskt inte. Jag, jag har inget bra svar på det. Jag vet bara att vi kan, eh, vi kan börja göra något åt det nu och, och försöka lyfta fram deras historia. Men den är, den är ju... Inte så lätt eftersom så få har gjort något av det. Och Vi som jobbar med guidningar och visningar och så. För oss, vi har ju liksom inte forskare eller forskartid att göra det. Så det här måste ju också sprida sig i forskarleden för att det här ska kunna bli riktigt bra till slut. Och Vi har ju också väldigt svårt att acceptera till exempel en förändrad bild av vikingarna, men över, över historien överhuvudtaget. Och det där har vi frågat runt lite grann, och folk som har blivit upprörda. Eh, vad det är som är så problematiskt med att förändra synen på historia. Om, om kvinnor kunde vara krigare under vikingatiden, det borde göra vikingatiden coolare, och mer spännande och mer intressant. Och det spelar inte... Oss någon roll idag tusen år efteråt. Det är inte så att vi blir annorlunda. eller så. Utan det borde bara vara spännande. Men det är det inte. Däremot har jag förstått att i, om det har med en föränderlig tid att göra. Det vet jag inte. Men däremot så verkar det finnas en, en trygghet i att inte förändra historien. Man har i alla fall sin sin historia och den, den ligger fast. Och, och att det finns något bekvämt att luta sig mot i sin historia. För har man till och med fel där, då, då kan det vara väldigt svårt att kanske eh, förhålla sig till sin, sin omgivning. Eller som vi skriver i, i vår visa som vi sjunger på avslutningarna. Jag vet att du är och förblir vad du var. Och ska de här personerna eller vår historia fortfarande får förbli vad den var. Då finns det ju liksom inget utrymme för henne som vikingakrigare som egentligen borde vara något jättepositivt. och De här stackars beginerna som jagades ut ur Vadstena 1506 de har ju liksom aldrig fått komma tillbaka in i vår historia igen efter att de arga munkarna drev ut dem. De är kvar ute i kylan. och det är ju det som vi skulle vilja försöka få tillbaka, få in, få in de här personerna i historien. Inte. Det började som ett initiativ för jämställdhet men det går ju ganska snabbt över till att bli en, helt enkelt en, en roligare och rikare berättelse om Visby och om Gotland. Tack ska ni ha.